sån en skakning på nedre däck. Det fyllde oss väl med häpnaden, med skräck. Vi förstod inte riktigt orsaken till att fartyget sprungit bläck. Man hade sagt oss att detta var världens modernaste osänkbara skepp. Du tog vårt foto av barnen, dina smycken och din hatt. Jag tog en tröja, jag tänkte att havet är säkert kallt. När vi steg ut ur vår hytt och såg hur vattnet började strömma in, såg jag en tår, eller var det kanske en droppe vatten på din kind. Vi följde pilar som angav räddningsbåtens plats. Du var på över däck, fast egentligen var första klass. Vi var ett många, men alla tog det ganska lugnt. Det var väl bara en herre från tredje klass som trängde sig lite dumt. Vi träffade en man som vi hälsat på förut. Han presenterade oss för sin dotter och sin fru. När vi kom upp på däck sa kaptenen att livbåten inte gick att få i sjön. Det var visst kedjorna till någon hissanordning som någon hade glömt. Vi gick till baren och fick ett gratis glas champagne. Och vi skålade för imperiet och för varann. Nu börjar skeppet att sjunka snabbare och dess slutning var ganska stor. Många hoppade i vattnet, men vi beslöt att stanna kvar ombord. Sen lämnar råttorna skeppet för att söka sig mot land. Vi stod kvar där på däcket och höll varann i hand. Vi tänkte havet är allt för stort och kallt och vilt. Och i de båtar som satt i sjön fanns inte plats för en enda till. Sen spelar fartygsorkestern närmare.
till dig. Kändes lite fånigt, men ändå är typiskt för just vår tid. Vi har förlorat den allra sista knuten. Vi går till botten där vi står.